Men inte på den gemensamma banan så är det faktiskt så att det är i tur Magnus Nilsen som har ett litet grepp om detta fyrhållandet jobb. In i på långsidan är det väldigt tätt mellan killarna. Och det är nästan så att det är ungefär Jakob Skicka som går och in i kurvan. Så är det och i kurvkroppet så är det Fredrik Färs, Jakob Skicka, som har greppet om den här. Fyrande blocket och går i matkontrollen här, CT på 51.08.